jag säger. Det ryker. Jaha. Ja, är det så här blött här så då lär det bli ett dyngslut på myren. Ja. Jag tror inte vi kommer ut ens en gång. Vänder de? Ja, jag vet inte vad de håller på med. Länken var tvistnödig. Ja, det är klart. Jävla kärring. Jävla tvistjävel. Åh, fy fan! Vad ska du göra? Jag ska hem. Åh! Jag kommer inte till bilen. Jag har fått upp värmen. Kan nog ta sig till Nätbrynja snart. Just när jag kvaddade mitt plats här. Då hade jag, nej, det var en skubbe där förut. När man gåsade upp på den så slog det ner, då hade jag inte bottenplattan. Jag stäckte kanten då. Det var ett jävla otursår där. Ja, det är så jävla roten då. Ja, det får inte fäste. Hur fan jobbar du? Tack så då. Du blir så varm. Ja, jag känner det. Nej, jag vill inte bli sjuk. Jaha, du menar han.
Aj fan, så där får man inte göra. In. Ja, vinsa du bara. Vinsa. Vinsa. Ja. Har han lera i öronen? Släpp efter lite grann. Släpp efter. Så, vinsa. Ah, vinsa då! Ja, kom igen. Tror han att du ska dra upp en? Vinsa bara. Jag körde ner så jävla. Va? Jag tror det är en till som står fast här. Ja, jag förstår det.
Micke loss. Ja, det är bra. Oj, kamerajävel. Det är en till som sitter fast där framme. Det är en till som sitter fast. Om ni tar riktning mot min, vad heter det, så lär ni inte fastna. Ja. Det var lagom körning där. Fan, när du gasar låter det som en jävla gris som skriker. Ja, vilket håll ska jag köra? Vänster? Jag åkte upp så och tvärsat och räckte över på den sidan. Ja, okej. Jag bara sätter så gasa. Körde du över det här jävla vattenhålet? Ja, där. Jag ser spåren, va? Se om jag kan komma tillbaka, fan mig, det är ju världens jävla skethörd här. Helvete, på trilla i. Remsleir hörde jag. Ja, det är ju Micke. Ja, Micke ska försöka dra upp han nu med sin moppe. Ja, det är ju roligt här ute, det är det ju, men det är väldigt blött. Ja, jag har inte varit på väg att fastna någonstans. Nej, inte jag heller. Jag tycker de tar sig fram bättre än någon annan. Ja, det är bara för att de är längre, vet du. Ja, jag Micke då, sitter han fast igen? Nej, han ska försöka hjälpa. Nu sa jag försöka. Ja, men är det en till som sitter? Ja. Men varför åker de inte då de vet att de tar sig fram? Ja, men det var ju där du och jag körde. Säg åt om man ska lägga i fyrhjulsdriften. Ja, eller 12-hjulsdriften. Ja, eller rövdriften. Ja, eller enhjulsdrift. Ja. Nej, jag tar en kopp kaffe så länge. Ja, men jag dyker upp. Kolla här nu när jag kör över där du körde också. Gå Jag är över. på väg ner igen. Ja. Gå över och smärt. Ja. Fan, jag fick så jävla myr i mun. Va, fick du myror i mun? Ja, nej, myren, du sitter här på hjälmen. Det är träliga alla jävla stubbar som står upp här. Ja. Det är ju myren här. Ja. Ja, fy fan. Ja. Han vill gärna blöddra lite grann om man drar på och sånt där. Jag vet inte. Vi får se om Micke klarar det. Men det borde han väl göra. Där är de 2 stycken att köra. Han har ju remsleir så bara skriker när han gasar. Gos, vet du. Micke har ju också remsliv. Stort av backar när han satt fast. Alltså det drev inte så. Här. Alltså det är precis som Micke. Det driver inte ens en gång. Nej. Alltså vad fan, det skulle vara lite fart på hjulet. Jo, han lyckades med fan då. Men har han inte fyrhjulsdriften i? Han drev ju inte på framhjulen. Gjorde han inte? Nej, inte när han åkte upp. Ja. Han gillar bakhjulsdrift. Ja, Micke lyckades bärga med moppen. Det är kul att titta på andra när de kör ner i myren. Du sa att remmen klarar 3000 mil. Ja. 300 mil. Ja, 300. Vi säger 3000. Okej då. Minst jag klarar det då. Ja. Ja, fast de hade ju åkt en 7000 mil tror jag på remmen. Ja. För de åkte ju 12 000. Ja, precis.
Jag tror det var 6000 mil de klarade på det med. Ja, jag tror det. För de åkte, ja, det var ju bara för att de åkte dubbelt så långt. Precis. Ja, jag kommer. Jag kan ju fet glömma att du tar det över. Vadå? Du kommer sjunka. Vad vill de ha hjälp med? Inget, de ska lura ut det såklart. Precis. Det är någon som har kört över här tror jag. Nej, du kommer sjunka. Det är bara fart som gäller. Ja. Och bakhjulet. Ja, det är djupt där i den här jävla fåran vet du. Här hittar jag en liten övergång. Vad vill du? Va? Han kör med sin moppe. Jag klarar galant. Man kör där ingen annan har åkt. Där det inte finns ett spår. Ja, nu filmar du inte när jag åkte igenom det. Nej. Och så Micke med sin jävla moppe. Va? Kör då. Ja. Lås diffen. Lås diffen så han driver med bägge. Det var sjunker ner bara. Full gas bara. Släpp efter på vinschen lite. Vinschen med. Filma nu då när jag tar igenom det. Vänta. Ja, jag väntar. Ja. Kom igen då. Tjata. Jag är här. Ja, kom igen då. Var det inte igenom du skulle? Det gick inte. Jag var blödrad. Lås diffen. Ja, han vill inte alls. Jag chansar inte. Jag vet att det är jävligt till och med bredvid. Ja, men det visste jag med. Jag måste sätta det. Ja. Va? Ja. Det gick ju så jävla bra först. Alltså
det var fläkten som gick. Jag tyckte det lät som vinschen fortfarande gick. Jag åkte där, då gled han ner i det jävla spåret. Ja. Jag har inte varit i närheten och satt, men ja, visst har ju sparkat har du gjort. Ja, för lite luft i däcken. Ja. Och kickar. Jag släppte ut Jag till... glömde pumpen. Va? Jag glömde pumpen hemma. Ja. Annars skulle man ju tömt där. Ja. Fylla på när man ska åka hem. Ja, precis. Det är ingen som är med sig mätare då som man kan tömma. Ja, och sen ska jag åka hem. Jag ska inte åka på 1,5 kilo eller 0,2. Ja, fast jag åker på 0,7. Det ska åka med jämnt nu. Det funkar både i skogen och på asfalt, man ska säga. Gör det, Björn? Rusa! Ja, det är inget roligt. Ja, men det, jag tycker inte det är kul. Jag tycker det är roligare att åka ut i skogen där lite ledigt bara. Det behöver inte ens vara ledigt. Ja, det kommer det ta 2 veckor nu och skura rent motorcykeln. Fy fan, jag kommer ha en... Eller bakar och däck ska den och... Ja, jag menar vad fan, jag ska åka ner till Brasken och spåra av. Det kommer kosta mig flera tusen. Jag kan inte vara färdig för imorgon. Jag förstod det där, för det suger bara till. Och när det där suger det bättre att släppa, för det är så tungt att dra den här. Släppa skit, det håller på. Jävla skit! Gör det, Björn. Den jävla vindsnoran. Björn, Ja. vi åker nu. Ja, jag ska fortsätta på kanten här. Originalknoppen är korslupet. Är det korslupet? Jag hinner nästan dricka kaffe. Va? Ja. Ja, det blir värre så. Ja, precis. Fast det gäller ju att inte den här själva skorpan går hål på. För då är det bara mjuk inunder. Men vilken remslig de hade på gåsen alltså. Alltså. Så det är ett hårdare fjäder bak så får du ett högre tryck. Gasa för mycket gör den. Gasa mindre, Björn. Jag filmar hela tiden. Så vi får passa oss för att snacka skit. Och jag kan inte snacka skit om Björn. Han hör varenda ord. Björn, gasa mer! Ge järnet! Hej då! Jag börjar ryka blått i radiosröret. Bra, Björn! Ja, det var svårt. Ja, det gäller det. Ja, det står myren. Vi vill se nästa sätt så. Den däcken rensar bättre gör de, men jag vet inte om de var värt det där. Nej, det var det fan inte. Extra tung bara. Ja. Vad snygg han vart. Ja, för fan. Fast det syns dina däck då du åker igenom. De rensar hela tiden. Det gjorde inte Björn. Det lägger sig och sen blir det slicks utav dem. Fan, om man sjunker. Fan, det är myren. Ja, ska du prova att komma igenom eller?
Ja, tvärsar den där över så kommer han fastna i diket. Nej, inte igen! Ja.